Schindler, 80-talare. 1989 tror jag att det är byggt. Ja, något sånt. Ariane är byggt 1989 i alla fall. Mm. Ja, nej, sen kan det vara 1990 också. Jag tror det är 90 för att den där handikapphissen man blir. Ja, det var ungefär då som Schindler köpte upp DV. Mm. Och då heter de DV Schindler under 90-talet. Mm. Det här var Schindler. Här, stängningsfördröjning finns. Undrar om du står i vägen för bakdörren på sen. Ja. Är det någon därför? Snabb nu. Tre. Varför tre? Tre. Akta bakdörren bara. Ja. Jag vill höra när den kommer, ankomstsignalen. Jag hör ankomstsignalen.